välkomna till en video. Idag är det två apa Youtube på min kanal. Hans kanal, inte min, jag är inte med, hejdå. Tack så mycket för 155 prenumeranter. Men i alla fall, idag ska vi försöka göra 5 videor på en dag. Som typ challenge för 2-årsjubileum. Men första videon kommer faktiskt börjas nu, och det är Try Not To Cringe Challenge. Om man blir, om det, man tycker det är pinsamt, så får man äta det här citroner med skal också. Så ja, let's start the video. So really what we're doing is John would like me to ask you whether he could make out with you. Oh, that's a bit different to a kiss. Alright, let's get it over with. No, stop. No, really. No, really. No. Yeah, I do. Yeah, no, I think maybe just a smaller kiss. Okay, that's a smaller kiss. How's that? Too much? Okay, varsågod. Ska vi äta upp, alltså hela? Jag vet inte. Men nu kör vi. Jag hoppas det är bra med den aningen. Alltså det där var så jäkla. Okej. Okej. Jag älskar citroner. Hur smart kan det vara? Det var lite mat. Åh fy. Oh my god. Okay. Det här är mycket bra att fira 2 år. Okej, jag klarar det. Har du ätit upp citronen? Det var inte så farligt. Så farligt var det inte. Det är bara att tugga. Okej, vi kör vidare. Okej. Jag ska inte kringa med radella, ska jag försöka göra. Och jag åt inte heller. Jag åt inte skalet, men jag tuggade på det. Men nu fortsätter vi. Varför är det mig? Musical. Jag har fortfarande citronsmaken i munnen. High five. Inte dom igen. Det här blir för kringigt. Om det är dom igen. Det här blir för kringigt. Och jag orkar inte med äta mera. Citroner. Så det var en av de här 5 videorna som kommer komma ut idag. Alltså jag svettas nästan. Tror jag. Men glöm inte att prenumerera, likea och kommentera, så ses vi i nästa video. 2 år. Tack.